I en artikel i Göteborgs-Posten 2001 där du har sagt att du kände dig hemma hos rasisterna. Du får omformulera den frågan. Hur var det du tänkte där? En röst på Sverigedemokraterna i kyrkovalet ska ge partiet råg i ryggen inför riksdagsvalet nästa år. Så är det tänkt. Men det handlar om ett ljusskyggt parti som säger en sak och gör något helt annat. Han visar sig vara antisemit. Om de här uppgifterna stämmer så är det ju synnerligen allvarligt. Sverigedemokraterna satsar på bred front inför kyrkovalet nästa månad. Partiet för fram egna kandidater till stiftet och kyrkomötet. Men i Njurunda har partiet också nominerat en lokal kandidat till kyrkofullmäktige. Och tvärt emot partiets officiella policy är det en kandidat med ett förflutet i det högerextrema, främlingsfientliga partiet, Nationaldemokraterna. En kandidat som kartlagts av Expo, en organisation som studerar antidemokratiska och rasistiska strömningar i samhället. Clausen ska också enligt Nationaldemokratisk partistyrelse ha ägnat sig åt att i Filipstad klottrat över ett B-et i rökning förbjuden skyltar, vilket gjort att skyltarna deklarerat rökning för ljuden. Ja, men har du någon dom för det? Kan du bevisa det? Det där är, liksom, det där är ren en påhitt som jag säger. Tycker du att din bakgrund som nationaldemokrat är viktig? Det är en tid som jag har lämnat bakom mig. Det är en tid som jag tar avstånd ifrån idag. Idag är jag sverigedemokrat. Och det är Sverigedemokraternas politik som gäller. Vilka åsikter har du ändrat under tiden? Jag har inte ändrat några åsikter, utan jag har haft Sverigedemokraternas åsikter redan från början. Martin Clausen lämnade posten som ordförande i Sverigedemokraternas lokalavdelning i Sundsvall där hans bakgrund blev känd för 3 år sedan. Men nu är han tillbaka. I all tysthet har han fått göra comeback. Och det är på flera förtroendeposter. Vilka människor kan vi lyfta fram som kandidater om vi ska gå efter vad media tycker? Alltså, som sagt, han bakgrund till det här är ju intressant. Vad man ska ha för tilltro, ja. Jag tycker man kan lita på Sverigedemokraterna i alla fall, även om det. Ja, försäkta.